peep closely now. I'm traveling at the speed of light from another universe, where the stardust and kryptonite. Tjena kompisar! Hallå, hallå! I den här filmen så ska jag göra en liten makeover på Boppen. Jag ska klippa hans man, svans och pannlugg. Och sen så kommer ni få se en annan film när vi klipper kroppen också. För han är väldigt, eller väldigt, han är ganska långhårig nu som en liten björn. Ja, vi orkar inte riktigt göra det på samma gång. Och vi tänker att vi kan lika gärna göra det när han har kommit igång lite med meridning. Vi kan gärna göra det. Ja, men det är lite onödigt att klippa honom nu eftersom han, som ni hörde innan, fortfarande inte är helt hundra fräsch liksom. Nej, precis. Så det kommer i nästa video. Det blir en Boppens makeover del 1 och Boppens makeover del 2. Ja, och jag har redan pälsglansat svansen, så nu ska jag ta och borsta igenom allting och sen... Nu är svansen borstad och det är dags att klippa. Och vi får nog klippa typ en decimeter eller vad. Du, vänta, nu ser inte vi helt. Så. Typ så här. Ja. Bara dra rätt ner och klipper. Ja, vissa höll på att krångla och lägger en arm under svansroten och sånt. För att den ska vara typ rak när hästen jobbar och lyfter svansen. Men vi... Sånt krångel gör inte vi. Och alltså... jäklar vilken bit du klippte av. Han har så jäkla tjock svans alltså. Ja. Men jag tror det här blir bra faktiskt. Så nu blir det bra, så slipper han gå i backer. Ja, nu är den typ 15 cm från hasen va? Eller vad heter det? Baknä. Ja, något sånt där. Hasen. Då går vi över till manen då. Yeah. Nu står jag på en stege som ni kanske ser, eller förstår rättare sagt. Och jag börjar med att klippa bort den här lilla, ja, det är väl dinosauriemant kan man säga, på manken. Det behöver du inte ha faktiskt, nej det behöver du inte. Men det är roligt för han har lite så här gråa strån i den. Han börjar bli gammal, vår lilla snupsi-bupsi. Börjar bli. Så, och sen så har han ju mant på båda sidorna. Eftersom han är så, har så himla mycket mant. Så jag kommer börja med att klippa... På den här sidan. På den här sidan så har han minst man. Så han har lite tunnare man på den här sidan. Så bara borsta till den. Tänker ungefär hur kort jag vill ha det. Så känns lagom. Sen så... Klipper av typ hälften eller? Ja, nej. Inte riktigt, men... Och sen så bara jag klipper typ. Ja, lite grov klippning nu kan man säga. Ja. Så att jag klipper. För egentligen så tycker jag att det finns liksom inget... rätter, det finns inga rätter och fel hur man klipper hästar. Nej. Men det, kan ju, alltså, det enda sättet att lära sig är egentligen att öva. Precis. Så det är bara att klippa. Man kanske, ja men se att man har en häst med ganska lång mal och vill ha den kort. Då kan man ju klippa kanske någon centimeter var dag för att öva sig. Ja, exakt. Och jag brukar alltid göra så på hästar som har tjock mal. Ni ser att tekniken jag jobbar med nu. Då liksom nyper jag upp de stråna som är underifrån med saxen och sen klipper av dem så att den liksom tunnas ut lite grann också. Så det blir lite på samma sätt som när man rycker manen fast man använder en sax. Mm. Och det tycker jag är himla smidigt. Och sen så bara jag liksom... Har du kommit på det själv? Ja, jag har faktiskt gjort det. Nej, du får inte stilla älskling. Och sen så, alltså en man, det är ju... Eftersom de har lite virvlar här och där och lite självfall eller vad man ska säga. Ja. Så är det ju typ helt omöjligt att få en helt spikrak. Men... Vi jobbar bara på med att den ska bli så rakt som möjligt helt enkelt. Så nu tycker jag att det är ganska bra. Och sen så klipper jag... Jag tycker att han ska klippas lite där faktiskt. Här. Lite ja. Och sen så klipper vi alltid i ett par dagar liksom. Ja, för den brukar lägga sig... Alltså det är inte som människor som bara hänger rätt upp och ner. Eller nej. Det är inte alla människor som gör det heller. Men det liksom ställer sig lite upp på... Och kommer ner något långt hårstrå från underhåret typ och sådär. Så att... Det bästa är att klippa under 2-3 dagar. Ja, det gör jag alltid. Så att det ser aldrig liksom perfekt ut första dagen. Men det brukar jag göra det efter 2-3 dagar. Ja. Ska vi ta och byta sida? Yes! Då är det dags för hans högra sida som han har mest hår på. Och ja, då är den lite jobbigare att klippa som ni kanske förstår. Nu har jag kört upp sitt huvud lite grann så jag ser inte så mycket. Jag föredrar att liksom klippa från... marken egentligen. Ja. För då ser man underhåren lite bättre. Så ni ser nu, jag klipper bort typ halva manen. Ja. Oj, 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 här i mitten. Hej, det blir kämpigt med saxen. Hej, mjölksyra i Emmas arm. Det blir jäkligt jobbigt. Och den där lilla filifjonken ska vi spara ut i tanken. Mm. Som inte... Alltså, herregud.
Det är inte många så här svenska halvblod som har såna här gigantiska manar, tror jag. Brukar inte svenska halvblod ha ganska tjocka manar? Har de det? Jag tycker inte att det är mer kallblod och ponny som har tjocka manar. Jaha, eller så. Jag vet inte. Jag redan hästar tjocka manar. Ursäkta mig, men jävla vad bra det här blev med en gång om jag får se det. Jag tror nästan att den manen på andra sidan, att den är lite längre. Ja, den är lite längre. Men den brukar vara lite längre på den sidan. Men jag vet inte varför. Men så när man lägger över och ska göra knoppar så ser det helt förjäkligt ut, eller? Nej, men det är ju därför den är längre. För att ja, då kommer det ju liksom... Jo, jag vet. Över, så att det blir... Plus att det syns ju den då. Nej, exakt. Så att man bara, men gud, nej, står det jämför av sidor? Nej, står det jämför sidan för sidan. Så jag ska gå över på andra sidan och bara... klippa till den lite sen. Mm. Alltså, tycker inte du att det är lättare att klippa hans sida på, alltså den andra sidan, eftersom man börjar från manken och går upp till öronen? Jo. Det känns som att alltså öronen är typ i vägen på något vis. Min axel, min nacke. Det är inte lätt att vara hästägare ibland. Nej. Hörni. Eller det kommer nog att ta så lång tid innan det här växer ut faktiskt. Nej, jag tror inte det heller. Oj, jag har ingen kontroll på min arm just nu. Det är bara... några centimeter. Ja. Jag tror faktiskt att jag låter manen vara som den är nu. Och så klipper jag till den lite imorgon istället. Eller hur tycker du det ser ut? Är det något ställe som det... Nej, alltså... Det jag kommer ju som sagt lägga sig. Jag får nog se lite sen när jag går upp på stegen också. Ja. Och nu, det som är kvar, det är att klippa bort dinosauriemanen. Ni ser hur den sticker ut. Och pannluggen. Ja. Time to remove the dinosaur mane. Och ja, hur gör man med den egentligen? Det är bara att klippa av den. Alltså jag ser ingenting. Nej, men det, ni har väl sett det här förut, ja, ni som tittar. Jag bara klipper av den, har den så kort som möjligt. Ja. Här var det stövigt, grabben. Vissa väljer ju inte klippa något alls där, utan typ genom fläta för att skilja på pannugoman och sånt. Och det får man göra som man vill. Precis. Men jag tycker det är ganska smidigt att klippa av. Ja, men jag tycker också att det är smidigt faktiskt. Känns som att tränset och så ligger bra. Ja. Man får ju bara passa så man inte råkar klippa av pannluggen istället för dinosauriemanen. Men det gjorde vi inte nu i alla fall. Och nu är det då pannluggen kvar. Jag ska klättra ner lite grann från min stege. Ja, vet ni vad? Jag har inte vuxit sisådär 40 cm utan jag står faktiskt på ett block. Jag kan nog nästan klippa den här från marken. Och nu är den jättesnäck. Den är lite stripig. Den är väldigt slitig. Och slitig. Och Anna säger, nu klipper inte mer än någon centimeter. Men vet ni vad jag ska göra? Jag ska klippa den här. Ja, det är okej. Oh my god. Inte. Jag tycker att den är så söt nu. Den är kort. Men nu är den ju. Ja, okej. Men Hanna, en gång så klippte jag av hans man typ. Så kort kanske. Ja, alltså. Han var som Kleopatra. Han var jättesöt då. Gud vad söt, nu får du se vad ni skär igen. Alltså han är så fin när han är nyfriserad. Men ska vi göra så att vi bara borstar av honom lite grann och så går vi ut och filmar efterfilm ute? Ja. Vet ni vad Emma precis försökte göra? Hon kopplar fast grimskattet och sen så försökte hon gå iväg med moppen. Finne ett fel liksom, eller fel. Han sitter fortfarande fast. Men moppen bara stod stilla där bara. Han sitter på det. Ja. Och vi tänkte ta och avsluta med dagens fråga som vanligt. Och vad är dagens fråga idag, Anna? Den är, blev ni retade när ni gick i skolan för att ni håller på med hästar? För det är en sån person som har skrivit här att ja, men killarna i klassen säger att hästar ska man äta och när man rider så sitter man ju bara där. Mm. Man gör ju ingenting. Precis. Det är väl de absolut vanligaste fördomarna skulle jag säga, som jag tror att säkerligen de flesta unga människor har hört när liksom, de har pratat om att de har ridit och sådär. Mm. Men jag tror att det är nog bara liksom små barn tänkte jag säga, men alltså typ mellanstadie
max högstadienivå. Ja, högstadienivå så skulle jag säga faktiskt. Ja. Och ja, vi blev, eller retade vet jag inte, det var inte så många som säger nej, nej, nej. Men man fick ju många kommentarer och jag vet att när vi red ut någon gång, när vi stod på ridskolan som vi höll till mycket på förut, så var man tvungen att rida igenom ett litet samhälle för att komma ut i skogen. Och då vet jag att, då satt jag redan med hörlurar tror jag. Farligt, det skulle jag aldrig göra idag. Nej. Men det gjorde jag i alla fall. Och så såg jag en liten kille som kom och cykla och bara, eller hörde jag lite svagt att han sa bara, man ska inte leka med maten. Men jag hörde ju typ inte det, så jag bara, alltså det är bara att ignorera, för att de här vet ju inte bättre. Nej. Och de tycker bara det är kul, de gör det bara för att få reaktioner tror precis. Jag. Så att man ska, sitter du där på hamburgaren eller? Alltså det är liksom bara att, ja det gör jag, eller någonting. Alltså bara ignorera det, för att till slut så kommer de också mogna och förstå att hästar kanske är lite mer än att bara sitta och åka med. Eller för de som håller på att terrorisera den, att men du sitter ju bara där. Ja men bjud in dem till att rida och se. Exakt. Hur bra det är. Det gjorde du i nian va, till dina klasskompisar. Jag tror att de fick en lite annan uppfattning efter att de fick rida ridlektion. Det fick de. Då hade vi faktiskt en ridlektion på idrotten. Det var jävligt roligt att se, och då kunde de nog hålla sin käft stängd ganska bra, det skulle jag säga. Ja men det är samma med Samuel, alltså han har ju aldrig varit såhär, han är ju vuxen, men han, innan han red första gången, efter han red första gången, han bara, jag trodde inte att det skulle vara så här jobbigt. Det sa min kompis också som fick lov att rida. Lov att rida som var det första privilegiet. Nej men, hon bara, men gud, är det så här, mina ben skakar. Så att, alltså, många tror nog att det är enklare än vad det är. Och det är väl för att vi är så grymma och får det att se så enkelt ut, tänker jag. Ja, exakt. Men det var dagens fråga, och det är nu vill hoppen ut. Ja. Han vill gå och nosa på tecken här. Han vill ut i hagen, så vi får väl låta honom gå ut i hagen då. Ja. Ha det så bra allihop, så hörs vi igen i nästa video. Det gör vi. Hej